Känner allihopa och välkommen till en ny video. Det här är bara en liten... Vänta. Det här var en liten snabb video. Vänta, jag måste bara fixa lite grejer. lägga till lite. Jag har ett mod som ni säkert märker här. Som heter Shader's mod och som ni ser så ser spelet så här jätteverkligt ut och ni ser vattnet. Det är väldigt fint och ni ser löven, de rör sig, tror jag. Nej, okej. Okay. Men det kommer göra det i alla fall. Jag kanske har tagit fel, men det finns väldigt många som man går här. Shaders. Här är alla shaders som jag har. Jag borde ha tagit den här, tror jag. Jag tror att det är den här jag brukar använda. Jag tror det. Uh, och uh, ja. Jag tycker att det ser väldigt bra ut. Som ni ser här så ser det ganska verkligt ut. Det ser, så här... alltså, det ser väldigt bra ut tycker jag. Det ser väldigt så här. Det är svårt att beskriva men uh, jag tycker bara att det ser väldigt bra ut. Det, är liksom, det ser väldigt verkligt ut. Det ser inte ut som att det är ett spel. Utan det ser ut som en <går> verklighet eller vad man nu ska säga. Som ni ser så rör de här sig och tycker att det ser helt awesome ut. Träden gör det också. Solen, om ni kollar så här så ser ni att det är en sån här lens flare på sidan. Eh, där typ. Jag vet inte om ni ser min eh, mus men ja, ni ser den i alla fall. Och jag tycker att det ser väldigt awesome ut. Det, är liksom, det ser lite mer verkligt ut och inte bara sådär blockspel som är det är svårt att beskriva men ja. Så där det här är bara en snabb liten video och kolla om ni vill att jag ska köra med det här modet i min Let's Play-serie eller inte. Eh, ni får gärna skriva det. Skriv det nu. För jag vill ha svar så snabbt som möjligt. Eh, för jag vill spela in video så snabbt som möjligt. så att... Ja... Men... att... Eh... Jag, ja, jag vill i alla fall att ni skriver det, så skriv om ni vill att jag ska ha det här eller inte. Så den som... Alltså, majoriteten vinner kan man väl säga. Så ja. Eh, Gilla den här videon om ni tycker om det här modet och ja, lämna en kommentar och skriv vad ni tycker om det. Så får vi se om jag använder det i min Let's Play-serie. Så ha det bra. Hej.